Kungen hade ju en väldigt tuff start i livet. Han var ju bara 9 månader gammal när hans pappa dog i en flygolycka. Kungens liv har kantats av höga toppar och djupa dalar. Den tuffa starten som litet barn övergick i ungdomsår, där monarkin och Carl Gustaf själv var kraftigt ifrågasatt. För Sverige i tiden. Men när han träffade Silvia Sommerlath vände allt. Ja, Silvia Sommerlath, hon var otroligt viktig för kungen, såklart, var en stora kärlek. Men hon var också otroligt viktig för den svenska monarkin. Det är ju många som säger att drottning Silvia, hon faktiskt har räddat den svenska monarkin. Så hon har spelat en nyckelroll. Det är ju ändå så att en regents uppgift är ju att se till att det blir en stark tronföljd. De måste skaffa barn, arvingar, till den här tronen. Och hur gammaldags det än låter så är det ju det som måste ske. Och det gör ju också när det väl då föds barn så märker man att folk älskar det här. Och det gör ju också att under den här perioden så är det väldigt så starka siffror kring förtroendet för kungen och för monarkin. Och det höll i sig ganska länge. Tänk om jag som kungen i sagorna kunde ställa allt till rätta och sluta berättelsen med att sedan levde de lyckliga i alla sina dagar. Jämfört med många andra barn hade jag det säkert bra. Men för ett barn är en förlorad förälder alltid oersättlig. Kungen seglar fram som den här enande nationsgestalten, kan man säga. Och det är de gångerna som jag tror att kungligheter fungerar som bäst i ett land. Det är när man lyckas fånga upp en stämning eller en känsla hos folket. Bröllopet mellan Victoria och Daniel 2010 skulle bli årets fest. Att abdikera, den tanken fanns inte hos kungen. Vi har inte den traditionen i Sverige och kungen är av den åsikten att regent, det är man till den dag man dör. För honom är det liksom, jag ska bäras ut med fötterna för på den här positionen. Och det finns inget snack, utan så är det. Och då kommer det vara så också, tror jag. Kungen idag är, han är trygg. Han är säker i sin roll. Ärade ledamöter. Erfarenheten, det är nog det mest värdefulla man kan ha som regent. Det kommer också bli en viss patina att vi... takt med de grå håren eller att håren försvinner och så vidare, så blir man alltså mera, får man lite mer pondus. I korta loppet så påverkar en skandal en regent väldigt mycket, men i det långa loppet så är det inte så farligt för monarkin.
King Gustav of Sweden was waiting at the airport to welcome President Kallio of Finland when he arrived to attend the historic Stockholm Conference of the rulers of Sweden, Norway, Denmark and Finland. The last meeting of the three kings was in 1914, when they also discussed the problem of staying out of the war. This time the question of Soviet relations with Finland was another addition to the agenda. Next to President Kallio is King Haakon of Norway. On the other side of Whitehead, King Gustav of Sweden is King Christian of Denmark. At the end of the conference, a joint communique was issued declaring the right of these Nordic nations to adhere to their traditional policy of neutrality. Greenwich, on board a cruiser of the Swedish Navy, her captain and senior officers welcome the Duke of Edinburgh. His Royal Highness has just come aboard to welcome King Gustav VI of Sweden to Britain. The King, who is 71 years old, is here on a state visit lasting 4 days. The Duke now greets Queen Louise, a sister of Earl Mountbatten. To make the 6-mile journey upriver to Westminster, King Gustav, Queen Louise and Prince Philip are to travel in the Royal Barge. Again, the River Thames becomes a royal highway as the barge moves swiftly towards Westminster Pier. Only a few weeks ago, this same pier was the setting for another scene of royal welcome when the Queen returned from her Commonwealth tour. As the barge comes alongside, the King steps ashore and is greeted by Her Majesty. As the two
two queens meet, King Gustav is welcomed by the Queen Mother. Other members of the royal family to bid their Swedish guests welcome are Princess Margaret, the Duchess of Gloucester, the Duchess of Kent, and the Duke of Gloucester. King Gustav wears British naval uniform, for he is an honorable admiral of the fleet. Two gold and red state landaus move forward for the drive to Buckingham Palace through the crowded streets of London. The Swedish monarch, who came to the throne only 4 years ago, is recognized throughout the world as an authority on many subjects, particularly archaeology. A keen scientist and botanist, he is also well known as an art collector. Away from Westminster moves the royal procession, escorted by the household captain. Crowds at the palace rush forward for a closer view as along the mall comes the royal landau. Nearly all the 2,000 Swedish people who live in London add to the great welcome. For 300 years, a firm bond of friendship has bound Sweden to our country. And it is with very genuine respect and warm affection that Britain bids welcome to King Gustav and his queen. Byvandring. Her skal de kongelige gå rundt I Harstad, og underveis så har vi en del kulturelle stopp. Svenskekongen? Ja. Og nå har vi følt dem hele veien. Kjempebra. Vil du se mine bilder? Yeah.
i Kubas natt en röst från din estancia. Hon oft av rosor som är din arom sveper hit ned och talar ofragancia. Talar med ditt och kärlekens idiom. Hela mitt jag är uppfyllt av din ensamhet. Fast du är borta äger jag dig här. Här i sken mitt innersta din här. Doftar för mig var du är. Lönskar mig själv, jag fylls av dig till bredden. Fastän du döljer dig och inte blir mig när. Himmel, hon kom ändå till blomsterbädden. Månen går ner, gitarren tystnar här. Hela mitt jag är uppfyllt av din ensamhet. Fast du är borta äger jag dig här. Här i min själ, mitt innersta, din härlighet. Blommar och doftar för mig var du här. Glömska mig själv, jag fylls av dig. Döljer dig och inte bli mig när. Himmel, hon kom ändå till blomsterbädden. Månen går ner, gitarren tyst.